Sådär, då ska jag bestämma lutningen då för en linje som går genom de här punkterna. Och hur gör vi det då? Ja, vi tänker oss tillbaks till matte 2 tiden, eller matte 1 till och med när vi räknade räta linjens ekvation och hittade lutningen. Och Lutningen kunde bestämmas genom att ta y2 minus y1 x2 minus x1 så lutningen här då, då måste jag bestämma vilken är punkt 1 och vilken är punkt 2. Om vi tar det där som punkt 2 och det där som punkt 1. Då får jag då y-värdet i punkten 2 som är 4 subtraherat med y-värdet i punkten 1 som är 2. x-värdet i punkten 2 som är 3 minus x-värdet i punkten 1 som är minus 1. 4 subtraherat med 2, det är 2. 3 minus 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 blir plus och 3 plus 1 det är 4. 2 delat med 4 det är 0,5. Så svar. Lutningen är 0,5.